Har vi en hiss på A-huset som handlar om irriterande knappljud. Verkligen. Men ändå upp på filen. Får vänta lite. Ja. Någon som åkte upp. Ska vi se. Så, den här är fin. Ja, den är det. Nej, bättre modernisering tycker jag. Mm. Jag kör an på ritsala teknisk design. Ja. Våning 0, basement. Bra. Så ser det ut. Nu kommer vi upp till kansliet för arkitektur och byggmiljö. Ja, det ser vi här. Bebyggelsevård. Med färgskär än de nämnde. Ja, absolut. Våning 5, level 5. Ja, ser vi utsikten här. Mm. Sådär. Den här går betydligt snabbare än den där förra vi filmade. Jag undrar inte varför riktigt den här går snabbare, men den går sakta en del. Entrévåning, level 3. Så.